I'm with the Tony Romo for clowns and all the balls. Oh, I ain't pick on a psycho. Lil' mama bad like Michael. Can't really trust nobody with all this jewelry. Tjena tjena allihopa och välkomna ska ni vara till en helt ny video. Som ni ser på titeln så är det Team of the Season Trading Tips. Jag har fått jävligt många kommentarer om Rami, vad ska jag trada? Hur ska jag trada? Rami, hur ska jag göra det? Rami, jag behöver coins. Bla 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 bla. Så jag tänker, jag gör en video där jag ska typ förklara hur man kan typ såhär trada på bästa sätt under Team of the Season. Så Team of the Season kommer ut nu på fredag. Och jag tänkte att... jag tänkte trade helt enkelt och jag tänkte varför inte dela med mig till er så jag kan typ hjälpa er också så ni kan trada med mig och vi kan tjäna ihop mycket coins. Innan vi kör igång så vill jag bara säga till er, trading är på egen risk. Nej men i alla fall jag ska försöka hjälpa er här med hur man kan trada på bästa sätt under Team of the Season. Så i alla fall innan vi kör igång, glöm inte att tumma upp videon, prenumerera på kanalen om du är ny och sätt på notiser till kanalen. Följ mig på Instagram, följ mig på Twitter, följ mig på Snapchat, så kör vi igång. Let's go. Okej, boys, som ni ser här framför mig så är det Team of the Season från förra året, FIFA 17. Ni kanske undrar, Rami, vad fan håller du på med? Vad är det här? Varför tar du fram Team of the Season R-devise från förra året? Jag ska förklara för er varför jag tar fram det här. Och jag ska visa er vad jag tradade med förra året. Så att detta året kommer funka exakt likadant, hoppas jag, om ett EA ändrar på det. När jag kollar på den här listan nu så finns det lite intressanta kort här för mig. Jag ska alldeles gå igenom dem. Men innan vi kör igång, det här funkar bara om EA släpper det här. Som ni ser här bredvid så är det predictions. Hur Team of the Season kommer släppas i år, det är en prediction, det är inte 100% säkert. Så i alla fall, 27 april till 4 maj så släpps Team of the Season Most Consistent. Det är de här vi har röstat till. Så den veckan kommer vara Team of the Season, hype, bla bla bla. Några Team of the Season kommer vara ute. Team of the Season kommer vara ute då. Och det är denna fredag helt enkelt. Den här håller i en vecka, Team of the Season Most Consistent. Den är ute i en vecka. Samtidigt när den är ute så släpper EA en liga emellan. Samtidigt när den är ute. Så EFL, det är... andra ligan i England. Så de här korten är ute i 4 dagar. Från 1 maj till 4 maj. Det är vad vi tror att EA kommer släppa. Det är inte 100% säkert, det är vad vi tror. Shoutout till Foot Economist till den här bilden, det är han som har gjort denna. Han la ut den på sin Twitter-sida och jag såg den. Jag tänkte, vad fan, låt mig ta den sidan. Ta den och ha rätt min video. Ni som inte följer honom, följ honom på Twitter. Han är typ en av världens bästa traders på FIFA just nu. Så i alla fall, gå in och följ upp på Twitter. Han lägger ut massa jävla grejer på Twitter också. Som ni ser här, de är ute i 4 dagar. Det här är viktiga, fyra viktiga dagar. Så de är ute tisdag, onsdag, torsdag, fredag. Det är de 4 dagarna de brukar vara ute. Så samma sak med R-devise, Super League jag tror det är Saudiarabiska ligan, Liga NOS, Liga MX, det är det är portugisiska och mexikanska ligan som är ute i 4 dagar här också. De här 4 dagarna är jävligt viktiga. Det är under de här 4 dagarna de här tradingmetoderna kommer att funka. Jag kommer gå igenom dem alldeles strax. Min favorit här är R-devise och jag ska gå igenom varför det är min favorit. Som ni ser här på skärmen så har vi ett helt R-devise Team of the Season lag från förra året. Och jag har lite intressanta kort här. Jag ska alldeles strax visa er vad som har hänt, eller vad som hände med deras kort och hur det gick till. Så vi kör igång, vi börjar direkt med klassen. Här är den första vi ska gå igenom. Så jag ska försöka förklara detta så att alla ni som tittar förstår vad jag menar. Klassen och R-devise-ligan släpptes den 23 maj. Så de här korten kom ut 23 maj, okej, från R-devise. De är ute i packs i 4 dagar, tills på fredag. Som sagt, så från tisdag till fredag. Så de är ute i 4 dagar. Och tisdagen så kostar han 52k när han kommer ut, okej? Okay? Han droppar 46k, 37k. Det här är när folk får sina weekend league rewards. Han går ner från 46k till 37k. Sen går han ner på fredagen till 32k. Innan vi fortsätter med vad jag menar här. Det här är inte exakt priserna. Det här kortet gick under 30k. För jag kommer ihåg att jag tradade med detta kortet. Och detta kortet gick under 30k. Det är därför jag visar er R-devise. För det var den ligan jag tradade mest med förra säsongen.
Och det är det som funkar bäst alltså. Vi ser att han gick under 30k på fredagen, torsdagen. Och på fredagen är sista dagen han fanns i PAX. Så på fredag så försvann han från PAXen. Han var borta, okej? Okay? Han var borta från PAX. Man kan inte packa honom längre. Så han är ute i 4 dagar. Folk spenderar inte FIFA points under de här 4 dagarna. Eftersom att de vet att Premier League och alla de här stora ligorna kommer komma inom typ en vecka eller något sånt. Så de sparar sina FIFA points till bättre team of the season. Så det som händer är att det inte är så jättemånga som öppnar packs. Så det som händer är att de här Eredivisie-korten blir rare på marknaden. De blir så här lite mer sällsynta än vad, vad Premier League brukar vara. För att alla brukar öppna sina packs då. Det då alla vill packa bättre spelare. För till exempel han är, om man öppnar, säg, vi säger man slösar 12 000 FIFA points på den här ligan. Vad är det bästa du kan få? Vad är det dyraste man kan få? Jag vet fan. Jag vet inte. Han kanske 50k kanske han kostade. Okej, okay, han 70k kostade han när han kom ut. Vad fan finns det? Det fanns det är inte så många som går för mycket, så folk öppnar inte packs när Eredivisie och de här ligorna är ute. Så på fredagen efter att spelarna inte finns i packs längre, så brukar de gå upp. Ser ni här? Ser ni hur han gick upp från 30, från, han gick från under 30k upp till 44 på hur många dagar? Så på 6 dagar så gick han upp till 44k. Han gick upp till 44k på 6 dagar. Det där är ungefär, så han gick över 45k. Så vi säger att han gick från 30 till 45k. Så det där är 15k profit per kort. Så vi säger att du köper kanske 10 kort av klassen. Du går 15k profit på varje kort. Det blir typ ungefär 150k profit totalt och på 10 klassen. Eller vi säger du har kanske typ 30, 40, 50k på ditt konto. Du köper bara en vecka, 5-6 dagar senare. Till och med en dag senare går han upp 10k. En dag senare går han upp 10k. Vill du hålla i 5 dagar till för att gå de här 5k profits mer, gör det. Du får totalt, ifall vi köper, vi säger vi köper 10 stycken, du går 50k profit istället. Så det är jävligt. Det där är något som inte folk tänker på. Han går upp jävligt mycket när han inte finns i packs. För att han inte finns, för att folk slutar packa honom. Han går upp i pris. Anledningen till varför jag tog klassen förresten, det har jag sagt. Kolla de här statsen. Bara titta på statsen. Titta på statsen. Det är en av de bästa. Det där är typ förmodligen den bästa centimetern i Eredivisie. Och han gick för fan för 30k. Det är klart så fan går upp då. I alla fall, nästa jag ska kolla på är Sanchez. Mittback från Ajax som förra säsongen. Han spelar i Spurs, Tottenham. I alla fall, här är ett till kort. Han är ute i 4 dagar. På fredagen kostar han 25k. Nästa dag, bam, 30k. Jag vet att det är bara 5k. Men det här är som sagt ett ungefär. Så han här gick för typ 22, 23, något sånt, 20, 21, lite över 20k. Han gick upp till typ 35. För jag minns själv att jag sålde honom för typ 34, 33, något sånt. Så han här gick också upp i pris efter att han inte fanns i packs längre. Så det där är 5k profit, 5-10k profit per kort. Så vi säger att du köper 10 stycken, bam, dock, typ 70k profit på 10 kort. Det där är jävligt nice. Det är just därför du vill ha dina coins under team of the season. Och att du inte har typ ett lag innan team of the season. Nästa spelare här är den här spelaren, Ziyech. I den här ligan. Och det här är också en av de bästa korten i den ligan. De här två jävligt lika kort. De är ganska lika de här korten. Och klassen är lite mer defensiv. Och han är lite mer offensiv. Jag vet inte hur man utan hans namn. Men de här statsen ser helt jävla sjuka ut. 91 skott för en centimeter. 96 passningar. 85 fysik. Han har inte bästa länkarna, men han spelar i Ajax. Så han har lite länkar som man kan lägga ihop. I alla fall. Han går från 80k ner till 47. Så vi säger ungefär för 45. Vi säger ungefär 45k går han ner till. En dag senare. 57. Så han går upp till typ. Vi säger från 45 till 60. Här är 60k. Så det där är också 15k profit per kort. Och det här. Ja. Fem dagar och han går upp till. Han går upp 15k. Så det där kan man också köpa flera jävla kort av honom. Och bara sälja alla en efter en. Okej, nu är jag inne på FIFA här. Som ni ser så har jag 2,6 miljoner redo att slösa på massa team of the season kort som jag kommer trada. Jag kommer trada ihjäl mig under team of the season. Jag har massa jävla kort här kvar också som måste säljas. Så jag kommer ha ungefär typ 2,8 miljoner
innan Timothy-season börjar, för jag måste sälja kort till klubben som jag måste sälja också. Så jag kommer ha ungefär 2,8 miljoner som jag är redo att trada och köpa massa jävla Timothy-seasons. Jag kommer streama typ jag kommer streama jävligt mycket under Timothy-season. Så jag kommer köra mycket trading, jävligt mycket trading under Timothy-season. Så ni som inte brukar vara inne i mina streams, sätt på notiser, se till när jag går live, gå och lägg till mig på Snapchat. Jag brukar lägga ut där när jag går live, där jag brukar trada och snacka jävligt mycket om marknaden. Så det är bara att följa mig där, så kommer vi köra jävligt mycket trading live på streamen. Nästa spelare som är intressant för mig är Guardado. Det här kortet gick upp så jävla mycket. Ser ni de här statsen? 89 pace med CDM, 85 skott, 92 passningar, 80 fysik, 82 dribblingar, 93 dribblingar, 82 försvar menar jag. Det här kortet, oh my god, det här kortet. Titta på detta bara boys, bara titta på detta. Första dagen kom ut, 100k. Exakt innan han gick ut från PAX, 63k. En dag senare, 80k. Ungefär 80k. Två dagar senare, 83. Fyra dagar senare, 88. Fem dagar senare, 89. Och så fortsätter, sex dagar senare, sju dagar senare. Alltså ni ser, han går upp till 100k igen. Så det här är för fan 40k profit per kort. 40k profit per kort. Det här är 40k profit per kort. Tänk er att köpa 10 stycken av honom. Det där är 400k profit. 400k. I alla fall, vi säger man köper 5 då. 5 stycken. Jag vill köpa 5. Jag vill inte riskera det så jävla hårt. Det där är hälften av de 400. Så det blir 200k profit på 5 kort. Alltså förstår ni hur mycket profit det finns i Team of the Season-korten? Alltså ni är helt sjukt. Ni vet inte riktigt. Alltså det här är inte allt. Det finns jättemycket mer grejer mycket mer kort som kommer gå upp, eller som mycket mer saker att trada med. Nästa kort som jag vill visa er är Elia. Han är jävligt intressant för mig, för att han är typ den bästa vänsterytten i den ligan. 95 pace, 83 skott. Vad behöver du mer än pace liksom? Vi kollar på grafen här som enligt Footbin. Han gick för 45k som minst på fredagen där. Killen går upp ända till 73k. En vecka tog det för honom att gå upp till 75k säger vi. Från 45 till 75. Så det där är också typ 30k profit per kort eller något sånt. Jag tror det är det. Ja, det är något sånt. 30k profit per kort. Så där kan man också gå jävligt mycket profit på. Nästa kort som är jävligt intressant för mig också är den här högerbacken. Karsdorp. Jag vet inte riktigt hur man uttalar hans namn, men skitsamma. Han är bästa högerbacken i den ligan med det här Timothy-kortet som han har fått. 92 pace, 88 fysik, 81 försvar. Det är det folk tänker på ytterbackar. 4-star weakfoot också. Så i alla fall boys, ni ser han kostar 670k. 70k när han kommer ut. Han droppar ända till 50k. En dag senare går han upp 15k. 15k går han upp på en dag. En vecka. Bam, ni ser från 50 upp till 70. Så det är 20k profit också. Jag kan hålla på så här hur länge som helst med massa jävla olika OP-kort. Det ni behöver tänka på, ni behöver inte ta exakt de här spelarna jag visar er nu. Det enda ni behöver tänka på är overpowered kort. Så till exempel, det betyder så här kort som har sjuka jävla stats. Som ni ser, wow, det här kortet måste jag skaffa. Folk går in och köper det, tro mig, folk gör det. Andra saken är bra nationalitet, bra länkar, hyperlänkar. Bra länkar är typ så här. Vi ser från Erdevise, går inte länk ihop med så jättemånga förutom icons typ. Så vi säger typ en från Brasilien, till exempel som, vi tar Talisca som ett exempel. Han är från Brasilien, han spelar i Turkish League, Super League, turkiska ligan. Brasilien, bra länkar, jävligt OP stats. En av de bästa campsen i den ligan, eller förmodligen är bästa campen i ligan. Killen går för 100k när han kommer ut. Han droppar till 65k ungefär. Går ända upp till 110k. Alltså ni ser, det här är för fan dubbelt. Alltså ni, det är helt otroligt. Han går upp dubbelt så mycket mer så. Han dubblas i pris. Varför? Bra länk. Bra länkar, han länkar upp med Neymar. Han länkar ihop med massa OP brasilianska landslag, typ lag, brasilianare. Han är jävligt OP stats. Han har 83 pace, 90 skott, 91 i passningar, 89 dribblingar, 84 i fysik.
går det att önska sig en bättre cam? Jag har en till spelare här från Super League, Turkish League, turkiska ligan. En cam, Sneijder. Han och Talisca har typ likadana stats. Det som händer med honom, han här går inte upp lika mycket eftersom hans länk. Han spelar inte, han kommer inte från Brasilien. Den här länken med Brasilien, ni ser hur mycket den skiljer sig. Så till exempel han går från 111k upp till 150. 110 till 150k, det där är 40k profit. Medan Talisca går från 60 till 100. Alltså ni ser, det dubblas pris bara för den här länken. Man kan länka upp honom med Neymar till exempel. Så det är det som skiljer honom med Sneijder. Ändå om de har typ likadana stats, så är det för länken. Men i alla fall boys, om ni har frågor gällande det här som jag visade precis, lägg till upp Snapchat, ställ frågorna där, jag ska försöka svara på alla så fort jag kan. Men i alla fall boys, hoppas att ni tyckte om den här videon. Glöm inte att prenumerera, gilla den här videon och sätta på notiser. Adda upp Snapchat, följ upp Instagram, följ upp Twitter, för jag lägger ut jävligt mycket där. Som sagt, under Timothy season kommer jag streama jävligt mycket. Så om ni inte har på notiser, sätt på notiser. För att ni, jag tror mig, ni vill inte missa mina streams under Timothy season. Men i alla fall, jag tror det här är allt för den här videon. Tack så mycket för att ni kollade på den. Glöm inte att tumma upp, subscribe på kanalen om du är ny. Så ses vi i nästa video. Ha det!